Det var en gång en stor scen i stadens centrum. Där jobbade tre stycken popstjärnor. En rutinerade som gillade låten Sjunga pop. Och sen var det en annan som var mellanstor. Som... Och så var det en liten popsångare som var nybörjare, som i princip hade tappat sin röst. Så att sladdarna inte var trassliga. Och sen så lade de fram eftermiddagens notblad. Och då började de sjunga en sång som handlar om allt det.
Tänk att bron smider där. Den är... Jag fick se på en orm som låg inslingad, som hade sjungit sig själv till sömns, som låg där på nyckstället. Lyckliga i och med att vi har anställt just er fantastiska blädderbolag.